Detta är vilka om jag märker för dig som vi just nu. Jag kom till världen när jag var liten. Det var det gud. Kläm här på kulorna. Skiten, det ligger och undrar gud för gud. Snabba nu, fan. Nej. Men hon låter den här magen. Fan. Hon låter den här magen. Filmar du nu, Håkan? Får vi filma Håkan med? Ja, Håkan visar nu, du har aldrig visat dig på en jävla video. Ingen som vet hur Håkan ser ut. Jag får se. Håkan. Sätter Håkan ut. Det är kom! Vi ska se om... Jag tror det är Hej, hej. Nej, så går det. Du får ju låsa för dig lite. Då kommer du in i mål. Men är du stött? Åh, vad är Jag hade kommit in med en grästrå i alla fall. Det var inte grästrå då. Jag vet inte, ge mig dem! Jag ser dubbelt! Jag ser två rövar! Vad fan kan du se med dessa? Jag vet inte. Det är släpa glas. Jag får mina glasögon tjocka ut. Nej, jag har fortfarande något i rövar. Här, det var nu. Jag vill räkna bil. Nej, det gör jag bäst på det. Han skriver då bara. Det var ju sådana riktiga nu. Kolla den. Kör här ena! Det är sån stäpp! Jag vill inte ha det så länge då, man ser jättemycket. Nej, ska du ha så? Ska vi inte ta illa snart? Jag har alla grillar! De är inte jävla gallor! Stäpp, rätt och stäpp! Har du den lägen den? Nej! Vad fan, jag tar det som sånt! Lägg inte det här! Lägg inte det här! David! Var det brandfarligt där borta? Nej, skulle det se ut som bara vi ser på andra kvar där. Sjukt idag! Väckare! Jag tänkte precis såhär, du får köra min bil hem. Ska vi bli av med de jävla myggen? Luke, jag ska köra mig. Öga! Jag hade löv på öga så! Martin! Jag hade löv på öga så! Kom, Ida! Lady vill ha det. Det är måste finnas någon rättvis värld som säger att du har ju samma person. Så tar jag och säger bara, ja det är jag. Vi ser rätt lika. Men jag gör det. Det är jag. Ja okej, då kör. Vad är det? Hej. Hej Håkan. Nej, det tar du kommer från den ena och inte den andra. Det där kom tre ut. Jag filmar inte satan. Skit nu då. Nej, nej. Skit, det är